tungviktarna, Erik Fahlgren från Örnsköldsvik som tog ett SM-silver 2019 mot, och då i plus 110 kilosklassen. Ja, vi har förändrat klasserna i förbundet lite grann sedan dess, så tyngsta klassen. Men, Erik Fahlgren var under några år Sveriges absoluta tungvikt i Vikskuggan. Tappade 2019 där. Dennis Söderström är en av de, vill säga, största armbrytarbegåvningar som egentligen finns. Som jag skulle vilja se det där fullt ut optimerat. Från Växjö. Ställer sig bredvid Erik Fahlgren och så spelar det liksom egentligen riktig roll vem man är. Det, man är mindre helt enkelt. Vetar om det här greppet är så viktigt att få bra position. Släpper de på lite alltså. Inte ens andfådd? Nah, lite. Berätta, vad hade du för tankar när du kom in till den här dagen på SM? Sa det att du fick ju stryk i en final 2019? Ja, vad nu? Ja, VM i Frankrike är lockande. Söndersum som är 47 år som vann i Sverige och Sverige och har ju då sen hittat tillbaka in i sporten med den äran. Och Fahlgren vänster i mötet de här två emellan. Nu är det höger. Sen Söderström har guld en gång. Vi ska bli dubbelt övrig här i avslutningen. Ja, det krånglar som leder. Ni ser det saknas en yttersta fingerled på Fahlgrens högerhand. Han har lärt sig. Nu tror jag snart att domaren kommer att få sätta ner det här och placera ner fingrarna om inte väntar. Kommer det domaren skriva den som ihop de här händerna så känner man så. Det är ju inte bara att de har stor spännvidd utan den armbryter den här kalibern. Ja, det är någon som kan gro. Ja. Ja då, insida där. Ser vi på Söderström att han tänker, ja men det här går ju, det här kan gå. Titta där. Fahlgren hamnar fel med kroppen, kan inte försvara sig upp mitten på bordet utan tappar 2 decimeter i sidled. Och det är Söderström som åker upp armbågen. Ja just det, men det är för att han blir för ivrig när han ska avsluta. Så nu är ju hela knepet att göra likadant en gång till fast försiktigt. Jag tycker han är en fantastisk brytare och jag hade tur den här gången. Jag lyckades ta han. Jag vill tacka min tjej Sara och min bästa träningspartner Mörike. Oh. Och Axklo, han är så jävla cool. Han är coolaste som finns. Du, vad betyder det då när du väl lyckades bryta igenom där och faktiskt få till en avgörande match? Kände du att du hade det då? Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag gav mig själv, jag och Mörike, vi satt och snackade. Jag gav mig själv 30% chans att vinna. Yeah. Han har skaffat sig chansen. Ifall inte varit med på den regeln så är det så. Den som har varit besegrad får en chans till då.